I'm free falling. Yeah, I'm free. I'm free falling. Free falling now, I'm free falling now, I'm free falling now, I'm free falling. Ja, kära vänner. Händer någonting? Jag vet inte riktigt. Men jag vet att det är en tredje. I tredje 2023, det vet jag. Ja. Det är numerologiskt. Mm. Ja, jag har logik och nummer, jag har siffror. Mm. Det är planerat. Jag vet att det är det. Mm. Ja, speciellt då, det måste man ju säga. En man jag litar på gav tre stöd på vägen. Sanning, enkelhet och kärlek. Jag själv lägger till en fjärde på grund av rådande tidsanda. Snäll, slug. Svenskan i sitt esse. Missta inte min snällhet för svaghet, kanske man kan börja säga lite grann nu. Ja. Så kan det ju vara. Så kan det ju vara. Det längre perspektivet är väl nästan alltid det som är bäst för alla, va? Det är svårt att överleva mänskligheten till exempel. Själv. Som sagt, det är fredag. Och på fredagar, ja, då är det som alltid dags för ett fredags. Ja, så deprimerande det verkar vara på sina håll. Alltså, jag tycker det verkar lite fest där, tycker jag. I alla fall. Och ni ska ha det största av tack som alltid. Jag tror ni är lite glada nu över de här små konfirmationerna, de här små verifikaten som börjar drälla in här. Free People's Movement, ja. Ericsson Report. Stämning. Inlämnad för flera veckor sedan. Mot Ericsson, ja. Som by the way. Jag kände brott. På samma tema. Så dumt. Ja. Är det nog inte planerat, eller? Alternativrörelsen. Den som vi i den alternativa alternativrörelsen ser som rena jävla kalankafasonen, alltså. Jag tror Martin lägger upp något litet också idag. Cornelia gjorde slag i saken. Ja, gav rådet att låta dem förgöra sig själv, men som den tigrinna så hon är, så ja, och det gjorde hon med bravur. Så alltså. Det är speciellt nu. Mycket, mycket speciellt. Ja. Ja, den där donnan, ja. Nordangård, ja. Den går tillbaka. Ja, decennier i alla fall. Något decennium. Hade inte hon tassarna i något annat då på den tiden? Det vet ju inte ni, men ja, jag vet. Ja. Tänk så små kretsar det finns i Sverige. Och det är märkligt det där. Man inte, ja, från, om man säger så, de som
systemkramar sidan då, fast gör det lite i det dolda, så att man inte tänker på att människor som resonerar som de gör, de drivs av egen nytta, och det kan vara aldrig så lite eller aldrig så mycket. Men de kommer liksom aldrig på den här tanken att all den stund de är så ja, då måste de alltid misstänka alla andra hela tiden. Blir inte jobbigt det där på slutet? Kanske det är uppgivet bara. Eller snarast kanske det är att ja, är det så illa? Ja. Ja, jag tänker fortsätta ha röda skor om jag vill ha röda skor. Det ska inte någon jävla pedofil bestämma om jag ska ha det eller inte. Och det är själva principen det handlar om. Ja. Det finns lite att tänka på en sån här dag faktiskt. Det är lite trevligt att man alltså dåliga eller obetydliga små såna här struntsaker att prata om, bara att man inte har något viktigt sådär. Det är naturligtvis, tycker jag, är tungt alltså. Mm. Och det skulle ju vara mycket enklare om man hade någon sådär som man kunde hålla sig till då sådär. Förra årets fredspristagare till exempel, det här med hjältar och sådana här, alltså jag vet inte, priser och pokaler och diplom och auktoriteter, systemauktoriteter. Men om det här systemet liksom är så skitnödigt värdelöst, jag vet inte om man ska ha det där på vägen längre då. Inte med mindre att man har klart för sig uppsatsen ska se ut när man förklarar varför man inte sa till förut. Eller? Ja, skuldmättnad, ja. Ja, de har pratat om det. Så det stör. Min sanja. Ja, så är det ju. Förra årets fredspristagare döms till 10 års fängelse. Så det är det där med litteratur och fredspris och sådana här grejer och ekonomier och politiska trovärdighetspriser här, tror jag. Eller hur fan är det där egentligen? Ja. Men hur fan är det där andra då? Det här med, vi brukar prata om själen. Var fan bor den där själen någonstans då? Ja, för att inte bli för liksom dimensionsrik och frekvensbaserad, så jag vet inte, kroppen är kanske ett bra utgångspunkt eller? Mm. Och känna till sin egen kropp, det skulle man ju kunna, om man är lite så här slarvig i formuleringen, skulle man kunna tänka sig att det har någonting med självkännedom att göra det också alltså. Ja, det är ju mer sällan man får vistas i någon annans kropp själsligt sådär alltså. Mm. Det finns ju andra sätt att vistas i varann, men ja, men ändå alltså. Ja, konstigt som fan det där alltså. Förra årets fredspris har dömt till 10 års fängelse, en vitryss där, ja. Ja, vad ska vi med det där till egentligen? Det vet ju vi vad man har haft det till, men frågan i det här läget är väl vad ska man ha det till? Mm. Ja. Fast det är som sagt, man får nog säga att det här alternativgänget då, de, ja, nu går de i gränslandet för att misstänkas, ja, måste bero på, ja, jag vet inte vad det ska bero på egentligen, men det blir ju inte så mycket annat än tvång kvar här nu. Nej, frivilligheten vet jag inte om den, det är väl liksom, ja, det var tidigare på skalan får jag för mig. Ja, jag vet inte. Det kommer ju bli en chikan utan dess like, alldeles säkert. Sådär. Och ja, det här med EU och korruption och historiens största variant. Så håller EU för det här överstatliga? Om det blir, huvudet blir korrumperat, hur blir det längre ner då då? Det kan man ju inte noga veta sådär alltså. Ja.
Och alternativrörelsen som, ja, då får man nästan misstänka att det är... Den alternativrörelsen står ju vid sina trista, jävla, monetärmekaniska, ja, emotionellt självförståelsemässiga och geopolitiskt analysmässiga. Mm. Det är ju det bevekelsegrunderna för hela tiden. Men det verkar ju så att det, ja, det verkar inte riktigt vara så viktigt i andra sammanhang. Det moderna krig hör man aldrig talas om. Det själsliga hör man av naturliga skäl inte talas om. Och ja, hur det blir det här egentligen? Ja. De har ju tagit lite fäste på det där till Donald Trump. Han är, det pågår inget folkbildningsprojekt. Nej. Vi hade en jävla tur faktiskt att han, Ericsson Report, Michael Curry där, delade från Free People's Movement. Det är inte så att jag kanske har nämnt det där vid några tillfällen och vi sagt att vi förser dem information och sådana. Det är inte planerat alltså. Det är bara liksom en skock lallare i USA som kommer i kontakt med en skock megalallare. Ah, ja. Vad så blev det bara så? Man kan säga att alternativrörelsen, ja, den ja, man ska säga så här, om vi tillför den neuromuskulära intelligensen i ekvationen så, eller ekvationssystemet så, jag är inte säker på att utfallet blir så där jävla hundra. Det verkar felspantat på något vis. Felprioriterat. Fel kraftsamling kan man säga om man vill vara lite militärisk. Men som sagt, någon strategisk planering det finns det. Och absolut inte militära sammanhang. Det är inget folkbildningsprojekt det här. Det är ingen avnazifiering, demilitarisering och neutralisering som pågår i Ukraina. Som ska ha ett exempel som heter Sverige. Men planerat är det inte alltså. Man vet ju inte. Kanske det finns fler aspekter på det där. Som sagt, Inger Norden. Går du var den där storyn då? På den tiden. Var det inte lite grann om Kalle och Lotta eller hans falukorv och sådär? Jag var inte Expo inblandad. Han var din, du kanske kompis med han Torbjörn Järlerup. Det han den där, han hade ju någon sån, var ju på någon sån här kinky site va? Tyckte om att gå i nazistuniformer han. Han som gjorde mig till, i grunden gjorde mig till antisemit i det här landet. Är det någon här idag som tycker jag pratar i smått, eller uttrycker mig i smått raljerande ordalag, gällande till exempel judekonspiration? Jag har sagt någon gång någonting om det. Att jag, eller, inte, och Rothschild och blodslinjerna och rymdödlarna och så vidare. Jag vet inte. Tänk att de fick till det så. Fantastiskt märkligt. Men visste ingen Nordangård, visste hon ingenting om det där? Är hon också med på den här sajten? Det här var ju länge sedan i och för sig. Det är väl bak vid 2010 kanske. Jag undrar hur det är med det där. Ja, jävlar upp, ja. Det var bara en googling bort då också. På den tiden så hade folk sett liksom, men han, de skriver ju tidningarna att han ljuger till och med. Fast han jobbat åt tidningen också. Ja, så praktiskt. Men den näsan tog hon bara för att kanske inte behöva ha honom kvar, jag vet inte. Det känns som att jag nästan säkert innan det kommer på sig det här också. Faktiskt. Och Cornelia har gjort en väldigt föredömlig video idag. Och jag ska ju som sagt som vanligt tacka för går på Swish och Patreon. Och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och hakar på telegramtjänsten och följer de här under podden. Och de så att säga förs ju ja, mot samma mål från två fronter då. Och ja, alternativrörelsen fattar liksom inte att vi kommunicerar och att vi dessutom har folk på deras sida som kommunicerar bakom ryggen på dem. Det fattar de inte heller. Det är ju jätte
jättespännande match. Oh, vad konstigt. Mm. Men det blir väl så när man är i sällskap av egen nytta. Jag får för mig det. Alltså. Det ligger lite farans riktning någonstans. Ja, oh, men det kan ju vara fel alltså. Ja. Mm. Oh. Som sagt alltså. Och EU är ju vad det är då. Oh. Vad ska det bli med det då? Hur ska det bli med NATO? Jag vet inte. Och det här med begreppen och språket. Skuldmättnad finns ju inte. Saturation, eller debt saturation, finns ju bara i alla andra länders språk. Men inte i det landet som delar ut Nobelpriset. Och det handlar om betalningsmedel. Det mest centrala i den ekonomiska teoribildningen. Det som möjliggör arbetsdelning. Det är som mest fundamentala i hela den där sagan och fabeln. Ja. Ja, ja. Där finns inte det ordet alltså. Men verkar inte det liksom tyda på en viss kompetensbrist kanske? Nej, det gör inte det. Nej. Och de här begreppen nu kommer ju här sakta men säkert då. Och då kan man väl säga så här, det här är alltså en dag då, ja vad ska man säga, eller igår kanske det var det där det kom förresten. Jag kommer inte ihåg när jag delade det. Men i alla fall, och från början var det så här att det här med stagflation, det var liksom, ja, det fanns inte. Och det var så ovanligt så, ja det gick liksom inte och, ja vad ska man säga, det gick inte att definiera det alltså. Ja. Faktiskt. Mm. Jättekonstigt det där alltså. Det är mycket konstigt alltså. Och när då jag förklarade det då på den tiden, då blev det ett jävla liv alltså. Då blev det ett jävla liv. Det här med att pengarna är vad de är och ja, det gör att det rör sig från den reala ekonomin till den finansiella delen av ekonomin. Och det bygger ju liksom, det är ju inte skitsvårt direkt, men själva teoribildningen bygger ju på att det inte är någon skillnad på de här ekonomierna. De rör sig, har olika beroende. Mm. Alltså den finansiella delen ska ju vara en möjliggörare för den realekonomiska värdeförädlande delen. Det är så liksom, men så säger man ju lite grann att det är. Men så är det ju inte. Nej, det är bara några få saker som ökar mer i pris. Det är aktier och det är, ja, fast egendom då. Mm. Sånt som går att belåna ordentligt. Mm. Tillgångar alltså. Mm. Ligger till grund för mycket av valutabildningen. Ja, minsann, ja. Mm. Men varför kan som sagt inte alla bara försörjas och leva på att handla pengar med varann? Det är ju liksom, det är som en tvååring måste ju för fan kunna förstå det här snart. Det är ju helt otroligt dumt alltihop, va? Deprimerande dumt alltså. Och det måste ju snarast bero på, ja, att... Men alltså, vi vet ju om det är en räntebelastad skuld, ja, men det får ju med sig konsekvenser. Det har vi sagt så många gånger nu så det går ju knappt att säga mer. Orden stockar sig liksom. Mm. Och ju högre ackumulerad räntekostnad totalt sett det finns i systemet, desto mer strömmar det från den reala ekonomin in i den finansiella delen. Det är liksom rörelser i rörelserna. Det är ju det som Åsa Nisse kallar för den abstrakta höjden som är så begränsad hos Riksbanksdirektionen. Och det kan man väl ändå begripa att det måste kunna vara så. De har haft en som fattar. Som dessutom klagar på den, ja, intellektuella höjden när det kommer till abstrakt tänkande. När det gäller direktionen. Ja, ja. Hur kan det här vara egentligen? Mm. Men det här är en sån sak som man måste liksom sitta och tänka på. Och sen måste alltså ekonomin växa lika mycket som räntekostnadstillväxten.
Så är det också. Men efter en viss inpunkt så börjar den växa av sig själv. På grund av den hela tiden växande tillväxten av räntekostnaden. Och jag kommer kunna hitta på 100 sätt till, även om ni har hört 10 000 sätt att förklara det här på. Och jag lovar att jag ska hitta det sista sättet som får er att förstå det där. Och sen kan man säga att då sitter etablissemanget i skiten. Och det är det här jag sa i förrgår, tror jag var. Att det är liksom ett dilemma nu. Om man ska förklara det här för amerikanerna, om man ställer upp på en stor sändning eller sådär. Mm. Och jag skulle göra det till exempel. Ja. Vad ska jag säga? Ska jag säga det beror på pengarna? Då kommer de titta på mig som jag kom från Sverige. Mm. Sådär alltså. Mm. Och sen säger jag att det här systemet med pengar som de har, det har aldrig fungerat överhuvudtaget i med den här räntekomponentens närvaro eller ekvationen. Och allra minst, ja, inte allra minst men nästan i alla fall, 1913 som de tror att hela jordens ekonomiska bedrägerier börjar. Men det beror ju på att liksom tulpansvindeln var ju en stund tidigare, då fanns inte USA. Så där, så de är liksom, deras historia den börjar liksom någonstans där USA börjar. Det andra är väldigt långt borta. Och om man ska börja och bröta det med pengarna, då är det lätt att hamna i mitten på 1300-talet. Jag är inte så övertygad om att alla de ens kan någonting om den tiden. Så där, alltså där, ja, då var bankerna skuldmättade. Ja, då havererade det ekonomiska systemet i Achillen i 1345. Och sen vet ni vad, så kom det ju pest alltså och farsoter och sånt där. Ja, ja men sett jag. Ingen minns bankkraschen, alla minns digerdöden. Ja, men så praktiskt. Ja. Och det här var ju liksom i under Bo Jonssons dagar skulle man kunna säga, om man vill vara lite fräck i den delen. Han som kom på att han ville ha kunga på tomten. Mm. Ja, just det. Ja. Han hade lånat ut en del pengar till kungahusen skulle man kunna säga. Ja, han gjort det. Ja. Ja, i Finland hade de inte så mycket mer att låna ut. De ägde han alla slotten redan sådär. Ja, just det. Mm. Ja, vad ska man säga? Vad ska man säga? Stagflation är alltså på tapeten i Svenska Dagbladet. Ja. Mm. Jag vet inte. Och ja, jag kan väl nämna det när både Martin och Cornelia har tagit upp det då, att det här med guilt association då, det är ju liksom ett metodval som kommer nu för att demonstrera att det finns då i det här. Det är ju liksom, ja. Då sa jag förresten att jag skärmdumpar på Järlerups annons där på den där kinky-sajten. Ja. Jo, det var bara jag kom på det alltså. Så. Mm. Ja, man får tänka efter lite nu på vad jag säger sådär. Det blir bäst så. Mm. Ja, och det är lite bråkigt här det var. I Moldavien till exempel, parlamentet ser ut som en polsk riksdag. Mm. Jag vet inte, de brottlas lite och sådana grejer. Ja, lite brottling. Ja, just det ja. Mm. Och den här ekonomiska krisen, är inte den konstig? Oförklarlig. Tänk att de måste hålla på och snurra så här för att få in folk på banan. Ja, man kan säga direkt inte riktigt bara att berätta om Eva Kryger. Nej, nej. Det bröt inte på grund av det. Liksom inte. Jag fick vidga det där lite grann. Mm. Det håller jag med om.
Och ja, den ekonomiska krisen kommer inte behöva några krisskådespelare i alla fall. Det är ju bra sådär alltså. Man kommer ju vara äkta i den delen. Och så delar då den här Michael Recuri då från detfria.se och det här med Best Kept Secrets, ja. Ja. Konstigt uttalande kanske. Free People's Movement. Vad jag kunde kalla det för Alternative Free People's Movement. Det går ju. Det är liksom, ja, då kliar de sig i huvudet ännu mer när de berättar om 1345. Det går inte så. Så. Nej. Det måste tas dit det börjar, så att säga. Eller det kan börja. Ja. Det undrar man ju som sagt om det är koordinerat och planerat det här strategiskt då. Men man behöver ju inte undra. Jag menar, det är väl ingen som inte ser ut som det lirar i lag, eller vad man ska säga. Det kan man väl knappast säga. Men alltså, och det mest intressanta är ju att se hur, så att säga, alternativsidan hanterar den här situationen. Och det är klart att de skickar folk för att fiska, givetvis alltså. Ja. Givetvis. Men det är alltså det där att... ja. Det kan vara snällslukt alltså. Men det finns inte i fantasin hos den filosofiskt, materialistiskt orienterade individen. Det är därför det blir så här just nu. Det är lite tjusigt. Jag tycker det är fint så här på en fredag faktiskt. Men det är också roligt att konstatera att ni faktiskt ser det här väldigt bra nu. Alltså det blir aldrig någon sån här riktig tvekan längre. På många, många, många håll alltså. Det är bra det alltså. Och ju mer ni ser av det här, desto mer... så att säga, kan ni bygga vidare på det? Ni börjar se liksom att, ja, fan, det måste köra den där spelordningen såklart. Alltså. Mm. Men som sagt, de här filosofiskt, materialistiskt orienterade individerna. Ja. Ja. Muskulär neurologisk intelligens. Är det någon som på allvar tror att Leif GW är en bra fitnessinstruktör? Jag vet inte. Han jävla sittryck har jag hört alltså. Blir han sittande kommer han aldrig upp. Ska vara så i så fall kanske. Och det kan inte vara roligt. Det är jävligt. Det kan man förstå alltså. Ja... konstigt det där med koordinationen och hur blind människan helt plötsligt kan bli. Men det ligger ju en hel del inom ramen för det här med att intelligenta gangsters faktiskt styr belästa busar för att kontrollera nyttiga idioter. Belästa busar är just bara busar, alltså den intellektuella. Det är ju en annan nivå det. Kan du läsa mycket du vill liksom. Det blir inte mycket processkraft för det. Jag tror det är processkraften som är grejen med kvantumdatorer. Eller? Kanske har fel. Ja. Det blir mer och mer tydligt i ljuset av verkligheten. Vad som är vad. Vem som gör vad. Varför. Ja. Så är det ju. Och Konkurrensverket, ja, i dagens juridik alltså. Ja, offentliga aktörer kan störa konkurrensen i kristider. Det där är lite speciellt i de här tiderna måste man nog säga alltså. Ja.
Det där är ju offentliga aktörer som är aktiva på marknaden kan störa konkurrensen, inte minst i kristider, skriver Konkurrensverket, alltså i ny analys. Det där är konstigt. I kristider kan skillnaderna i förutsättningarna mellan offentliga och privata företag öka. Konstigt. Privata företag kan exempelvis ha kraftiga intäktsbortfall till följd av en minskad efterfrågan eller kraftigt ökade kostnader. Det kan innebära en överhängande risk för verksamhetens fortlevnad. Ja, det kan man ju säga. Offentliga verksamheter verkar dock under andra förutsättningar i fråga om vinstkrav och kapitalanskaffning och kan därför fortsätta att driva säljverksamheter under en kris, även om dessa under en längre period skulle gå med förlust. Ja, man kan ju säga så här att om det är någonting säljverksamhet som samhället ska hålla sig med, och då är det väl kanske den verksamheten som man kan kontrollera då, att inte någon sitter och ockrar på att efterfrågan blir mycket högre. Eller är det något oklart här, eller är det något jag inte förstår? Jag vet inte riktigt, det verkar konstigt i alla fall. Ja, det verkar alltså. Ja, följden blir att privata företag får svårare att konkurrera med offentliga aktörer vid en kris. Ja, om samhället, jag vet inte om några företag kanske är beroende av att samhället finns. Kanske själva förekomsten alltså, kommer före. Eller hur fan menar man här? Det är jättekonstigt det här alltså. Det där är ju, I kristider är det därför särskilt viktigt att staten, kommuner och regioner ser över hur förvaltningen och dess juridiska personer agerar när de säljer varor och tjänster. Ja, man får väl nästan hoppas att det inte sker med ett enskilt vinstmaximeringssyfte. Det är väl inte möjligtvis det som ska vara syftet med offentlig verksamhet. Ja, men jag tror det ska vara för det allmännas bästa. Är det jättesvårt det också kanske en sån här fredag? Jag har ingen aning. Och jag vänder mig inte till min vanliga trogna publik i de här sammanhangen. I det avseendet tror jag ni förstår alltså. Ja. Och Konkurrensverket utreder om offentliga aktörer bryter mot reglerna och kan väcka talan i domstol alltså. Ja, kostreglerna innebär att staten, kommuner och regioner kan förbjudas att sälja varor och tjänster på ett sätt som begränsar konkurrensen och Men då kan man ju vända på det, så att säga, då ska det inte finnas någon som helst privat verksamhet inom det som måste fungera under kris. Det är fair, måste det vara. Är det möjligtvis någon som tror att det skulle vara aktuellt? Eller också så får man ju, det blir inga skolor, det, allting där, allt där det finns. Där det finns båda delar. Man stänger det då. Sen det andra då, vad är det för något som blir kvar då? Ja, men det här är ju lite speciellt alltså. Konkurrensverket uppger att det även finns särskilda krisberedskapsförfattningar som tar sikte på landets försörjning i händelse av krig eller annan allvarlig kris, där regeringen bland annat kan besluta om högsta pris på en vara eller tjänst. Ja, som sagt. Det där är lite speciellt alltså. Även andra kompetensvidgande regeländringar bör genomföras med återhållsamhet, till exempel i fråga om statliga myndigheters instruktioner och regleringsbrev, skriver Konkurrensverket. Ska vi ha privat polis, kanske privata domstolar, privata fängelser, privat militär, privat polis kanske? Man kan ju säga att allt det jag räknade upp nu på något vis i alla fall påverkas av, ja, eller en eller annan omfattning, och den omfattningen är förmodligen större än vad nästan alla människor förstår. Och det verkar inte vara någon särskilt lyckad idé. Men det här är ju alltså hyperkommunism. Om man sitter och förklarar det här för amerikaner, det går inte. Så där är vi inte än alltså.
Det är bara så alltså. Mm. De får växa och de får växa fort alltså. Mm. Det är bara så. Ja. Ja, som sagt, staten och kommunen, ja. Det där måste man nästan... Ett ökat konkurrenstryck leder till att samhällsresurser används mer effektivt, alltså. Mm. Ja, de behöver ju inte vinstmaximera, skriver man ju det här. Ja. Nej, det är ju konstigt, alltså. Att inte staten ska vinstmaximera. Mm. Och sen låter man privata aktörer köpa in sig i de där bolagen sen. Det verkar ju jättebra helt enkelt. Vilken genial lösning. Mm. Bolagiseringen. Tänk, vad kan möjligen ha varit syftet med hela det liksom, skammen? Vad kan det ha varit för någonting, tror jag? Jag är lite osäker sådär. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Nej, men jag tror att det här är bara schysst alltså. Ja. Fråga om vinstkrav och kapitalanskaffning. Ja. Men det är kanske någonting som staten främst ska ägna sig åt alltså. Varför i så fall inte bara ägna sig åt valutahandeln rakt igenom då, som stat betraktat? Eller är det någon felaktighet i den tanken? Ja, ja. Och som sagt, ja, det här med Donald Trump då, han kom in i bilden öppet 16 och ja, han kom utifrån, han var inte ens del i partiet där alltså. Mm. Och nu fanns städare där inifrån också, för det var helt ruttet det också. Det var väl ingen överraskning kanske, det var inte som jag en gång i tiden trodde att man skulle välta banksystemet genom att gå in i socialdemokratin. Ja, nej, det var ju kanske överkant alltså. Jag trodde gott om människor då också. Ja, sådär alltså. Och ja, att bygga upp ett förtroende, det tar lång tid alltså, det går inte fort. Nej. Och hela det korrumperade demokratiska partiet, det får man ju aldrig omkull om man inte har lite mer tid på sig. Då kanske man måste först ha någon sån här... Ja... anloppstid kanske, eller någon sån här ställtid kanske, eller ledtid, eller någon tid i alla fall. Så där. Och sen kanske man... Ja, måste ha någon form av verkställighet. Men det är ju som sagt, det handlar om opinionen och såna grejer. Mm. Men ett underlivsporslin är ofta väl till pass när man behöver det. Alltså. Ja. Så är det ju. Mm. Ja, ja. Är det någon som har någon annan idé om hur det här kan vara? Som faktiskt har bäring på... någonting värt namnet. Mm. Kanske vi ska fråga alternativrörelsen om det, jag vet inte. Det var mycket åtal på gång mot Donald Trump, skrev ett troll i morse, jag vet inte. Nej, alltså. Ja. Jag har aldrig svarat på det här. Ja. Mycket, mycket speciellt. Och naturligtvis profi. Ja, det är bara som det är nu alltså. Och ja. Pengarna, ja. Mm. Ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Alltså det är helt otroligt att det kan komma att bli lite sådär frustrerande dråpligt, om man säger så då. Mm. Lite snällslukt sagt kanske. Mm. Så där, och svensken har ju förmodligen en del att tänka på alltså, när det kommer fram då att ja, statliga markägares miljonkrav hotar att knäcka bostadsrättsföreningen. Står alltså, den här bostadsrättsföreningen fråga står alltså på ofri grund då. Då kanske inte det här att ha en bostadsrättsförening på ofri grund. Det kan man ju säga måste ju vara rätt så dåligt alltså. Mm.
Och det vet man ju inte om det kanske finns på fler håll. Kan det vara ju liksom, det kan ju nästan vara lite sådär, ja, banbrytande eller vattendelande eller sådär. Tänk om det är privata markägare där de här bostadsrättsföreningarna står. Som inte är någonting som de är part i. Mm. Ja. Mm. Ja. Då kan man snacka att man äger sin bostadsrätt. Mm. Ja, ofri grund eller ofri tomt är ett begrepp inom fastighetsrätten för det förhållande som föreligger och byggnad uppförs av arrendator på arrenderad mark. Alltså. Och vi undrar ju då, vid ordblygd då, och om det inte blir problem alltså, och om den institutionaliserade korruptionen får fäste i det här då, eller förs in som faktor i ekvationen. Vi misstänker att det skulle kunna bli så lite sådär körigt där med tiden. Ja. Och att de här vinstmaximerings... intressena sällan är särskilt lojala mot någonting annat än sin egen vinstmaximering. Mm. Och jag vet ju inte, men jag tror att det skulle kunna vara så i alla fall. Det tror jag faktiskt. Ja, mycket speciell situation alltså. Mm. Och folk är jätteoroliga och... Ja, i november 21 kom domen som fastslog att de ska då dela med båda överklagat i alla fall då. De, ja, konstigt där. Mm. Det verkar på något vis som att det ringer en klocka, en veckaklocka tror jag det är. Faktiskt. Ja. Det där är ingen rolig pilsner. Nej, det är det inte. Det är det verkligen inte. Ja, det verkar som bostadsrätts... formen är dödsdömd. Man betalar miljoner för ingenting, säger herr Lindman då. Inte en Hasse Tagman. Hasse Tagen, men Lindman. Herr Lindman. Ja. Det verkar inte vara så mycket alltså. Det verkar inte vara ett fiktivt värde. Ett finansiellt värde skulle man kunna säga. Att det är. Mm. Och i grund och botten så fanns det vad? Ingenting. Nej, no, det bydde ingenting. Inte en tumme heller. Nej. Ja, som sagt. Ericsson erkänner sig skyldig i USA. Alltså det är bara i Dagens Industri man skriver då om det här. Att man erkänner sig skyldig. Och att några slutsatser från det drar man ju inte då. Som till exempel då att det här ligger en stämningstalan i DC, alltså det är 550 personer som då har grundat på vad som står i Ericsson Report. Lämna in en stämningstalan då, för de har förlorat nära och anhöriga och såna grejer. Mm. Och det kan man väl säga är lite, ja, speciellt kan man säga. Mm. Ja. Som sagt, det är inte bara opinionen som varierar här. Faktiskt. Versionerna, de går isär lite grann. Och konstigt är det att det kommer ihop sig så här. Och sen publicerar de där Free People's Movement samma dag också, samma dygn där. Ja. Det är konstigt. Mm. Undrar om det är liksom... tänkt, kanske planerat. Eller så. Någon kan ju ha tänkt att planera i alla fall. Det behöver inte vara så att alla har tänkt att planera om samma sak hela tiden. Nej, så tror jag inte det. Det verkar bara dumt. Det kommer bara skita sig. Det tror jag man gör. Mm. Så jag kanske. Mm. Ericssons muthärva är nu historia, alltså rent juridiskt efter en ny uppgörelse med USA. Men priset är förutom 2,2
miljarder kronor att bolaget faktiskt erkänner sig skyldig till brott börjar då, till skillnad från SvD och DN då, Dagens Industri med alltså. Mm. Och då har man ju det i liksom rätt tidigt i artikeln, och det blir ju liksom lite av anslaget i det här då. Och ja, vad är det för brott och vad kan det föra med sig? Är det liksom något, finns det ett annat sammanhang de här? För det är ju ett brott då då. Mm. Vad muta ISIS till exempel då, sådär. Mm. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Dessutom pågår sökande fortfarande efter sanningen i Irak-skandalen. Ericsson har nu nått en slutuppgörelse kring de två tillfällen då telekomkoncernen bröt mot 2019 års USA-avtal som ja, det var tänkt att sätta punkt för Justitiedepartementets, DOJs och Finansinspektionens, SECs, fleråriga korruptionsutredning. Att ta det här steget idag betyder att frågan om överträdelserna är löst, skriver Börje Ekholm i sin, från sin bryggställning där i ett pressmeddelande. Och det kan man ju säga, det är helt sant alltså. Överträdelserna är lösta i förhållande till den amerikanska staten. Problemet är ju den stämningstalan som är väckt vid en domstol i DC alltså. Mm. Den som Ericsson Report så passande har utgjort underlaget till. Eller som vi brukar säga, hur fan kan man vara så jävla värdelös på de där delarna, så kan man så jävla bra på de där delarna. Mm. Men så, kanske. Ja, ja. I alla fall. Det är ju bra. Sådär. Ja, Ericsson betalar motsvarande nästan 2,2 miljarder räknat på fredagens dollarkurs. Det täcks av en avsättning på 2,3 miljarder som gjordes om fjärde kvartalet med sikte på en kommande slutuppgörelse. Då Ericsson förlikades 2019 kostade 10 miljarder kronor. Allvarligare än själva det ekonomiska beloppet är att moderbolaget i Ericsson-koncernen erkänner sig skyldig i två fall av brott alltså. Mm. Det här skriver man inte överhuvudtaget om i Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter. Kanske man ska mäta reaktionerna på den här typen av delningar då. Hur mycket är moget för vad egentligen? Det måste de mäta efterhand, och efterhand så blir tidsspannet till skiten träffar fläkten eller inflationspunkten eller vad man vill, blir snävare och snävare eller kortare och kortare alltså. Det blir mer än nu alltså. Ja. Och i den ursprungliga uppgörelsen behövde endast ett egyptiskt dotterbolag erkänna ett fall av mutbrott. Det gällde själva den order som togs i Djibouti och som ledde till friande tingsrättdomar mot fyra tidigare Ericsson medarbetare. Mm. Ja, men man fan kan nästan ana att det har varit säck innan det kommer på sig va. Och då när alternativrörelsen säger som de gör om man tror på såna här jävla sagor och grejer. Mm. Världens främsta industrialister sa väl Donald Trump till och med en gång. Ja. Mm. Eller några av världens främsta i alla fall, sa han. Kanske inte var så direkt då, det räknade jag. Kanske det var dumt. Mm. Men det är ju jävla konstigt. Mm. Alternativrörelsen, ja. Det är ju, ja. Och i övrigt var det bara frågan om avsteg från den amerikanska antikorruptionslagstiftningen, FCPA, Foreign Corrupt Practices Act, där Ericsson formellt enbart tvingades erkänna brister i bokföringen. Ja, jag vet inte om det verkar vara... Mm. Men som sagt, men saken kom i ett annat läge när Justitiedepartementet utnyttjade sin diskretionära rätt att slå fast att Ericsson hade brutit mot överenskommelsen två gånger. Enligt, man släppte aldrig greppet alltså det där helt. De hade liksom aldrig något, nej vad fan alltså, vad konstigt. Ja, det var ju, de kan bara komma på en dag att de skulle göra så, det vet jag inte. Nej.
Och enligt departementet då har Eriksson först hållit inne med information och bevisning kring omfattande delar av den ursprungliga utredningen och därefter inte berättat allt kring de misstänkta mutor till IS i Irak som bolaget tvingades avslöja för omvärlden i februari 22. Ja, enligt justitiedepartementet förhindrade därmed Eriksson både avgörande utredningsåtgärder och åtal mot vissa individer alltså. Och man skriver så här, istället för att hedra sitt åtagande misslyckades Eriksson upprepade gånger med att samarbeta fullt ut och underlät att avslöja bevis och anklagelser om tjänstefel i strid mot avtalet, med avtalet. Ja. Som en konsekvens av de här brutna löftena måste Eriksson erkänna sig skyldig till två brott och betala ytterligare böter, skriver Kenneth A. Polite Jr. Ja, chef över departementets brottsutredande. Artig typ alltså. Ja. Ja, så, ja. Man vet inte vad man ska säga när man läser sånt där. Jag har läst en gång förut. Alltså. Minst en gång. Och en gång läste det. Kanske var nämnt i de andra också. Jag minns inte. Ja, det var bara den här som stack ut och därför tog den. I alla fall. Och för att slippa åtalas erkänner nu Telekomaktiebolaget eller Ericsson moderbolaget alltså, ja, att man på bolagsnivå dels har anstiftat att göra avsteg från antimutreglerna i FCPA och dels anstiftat att göra avsteg från bokföringsreglerna. Förutsatt att en domstol godkänner Ericssons erkännande följer en villkorad period fram till juni 24, vilket också är den tidpunkt till vilken den oberoende övervakaren Andreas Pohlmans uppdrag har förlängts till. Bolags överträdelser av sina skyldigheter enligt uppgörelsen indikerar att Eriksson inte lärde sig sin läxa. Nu får man betala ett högt pris för de fortsatta felstegen, skriver Damian Williams, åklagare för New Yorks södra distrikt i en kommentar till erkännandet. Och ja, domaren i New York kanske, jaha, åklagare var han. Ja. Mm. Ändå är det för tidigt för att blåsa faran över för Erikssons del. Visserligen har varken den ursprungliga interna utredningen som läckte ut senhösten 21 eller en förnyad under nuvarande chefsjuristen Scott Dresser kunnat slå fast att Eriksson har betalat IS. Men ja, både DOJ och SEC då utreder fortfarande frågan. Vad sa Donald Trump? Att han sa att de hade allt. Ja. Det är ingen risk att de redan har allt. Och att de bara mäter reaktioner. Mm. Och viljeyttringar. Kan det vara så? Eller är det helt galet, långsökt, dumt? Det är liksom inget... Man ska inte tänka så mycket. Nej. Det ska vara kartråkigt enkelt, ja. Precis. Och så ska man titta på Mello. Mm. Kolla på lite fotboll kanske. Ja, jag vet ju inte. Sådär. Ja. Och det var positivt för Eriksson, tyckte då börsen då. Ja. Det är ju lite som det är kanske. Faktiskt. Ja. Och i USA, det här med de här 40 000 timmarna bevakning. Mm. Nu har det gått en vecka. Mm. Och man fick inte lämna DC. Eller det här materialet fick inte lämna i DC, va? Så var det. Just det. Ja. Mm. Men har verkligen inte Fox en enda studio där som de kan sända ifrån? Jo, det tror jag va. Det verkar ju vara ett sånt politiskt lite centralt ställe kanske. Mm. Jag tror det kan vara så kanske. Ja, just det. Men alternativmedierna skrek. Där ser ni vad Tacke Karlsson går för. Ja. Och alternativmedierna slog sig för pannan. Men vad fan liksom. Ja. Ja, men så dumt alltså, så dumt. Ja.
Och ja, vad ska man säga? Det här är ja, lite sådär speciellt nästa vecka kan man säga. Vad ska de säga nu då? När poliserna släpper in dem, leder de vidare till massa, alltså ja, finns det mera saker som än det som jag räknar upp, tror jag. Det kanske inte blir så bra alltså. Kanske därför behövde de den här veckan också. För då skulle man så att säga bredda underlaget för de som medverkar, eller de medverkande underlaget, antalet medverkande skulle kanske breddas och så då behövde man det liksom. Och det kan man inte kanske säga på förhand. Det är ju risken att det läcker av någon egennyttig. Sådär. Ja, man vet ju inte helt enkelt. Och Sverige vill ju följa i fotspåren av Danmark som har lockat hem hundratals migranter med ekonomiska incitament alltså. Ja. Och ja, jag vet inte. När den här skiten träffar fläkten då är det ju risk att det blir liksom dålig stämning på fler håll. Ja. Kanske det kanske ja. Och blir det stämning på fler håll på det sättet då är ju risken att det ja, eskalerar eller i alla fall blir en ganska bestående ärrvävnad i folksjälen och det vet inte jag om det är sådär riktigt jävla önskvärt alltså. Att folk åker hem frivilligt så att säga och till och med kanske möjligen ja. Men man tänker sig att de åker hem nu och får resa hembidrag och några pengar, jag vet inte, sådär. Som har skapats på det sättet har skapats på så. Ja. Och så är det liksom lättledda typer. Så kommer de ner dit sen så kommer det fram en som har hållit på att anstifta den här skiten globalt. Som har gjort att de får fly i första läget då. Ja. Jag vet inte fan om det är. Men vi får se. Men å andra sidan så det trista i det här det är ju att den svenska befolkningen i stort då, speciellt de sista 80% alltså då, ja, det kan bli knöligt alltså för många. Det ska man ha den högsta respekt för nu alltså. Det är liksom som det är. Ja. Och AFS där hela ledningen avgick i alla fall, inte hela men några stycken där. Ja, var det några stycken som hade levt högt på partibidragen. Men nu kan det finnas så mycket pengar i det där liksom. Vad är det för pengar de har AFS egentligen? De kommer ju liksom inte in i riksdagen. Och vad får de pengar? Vad är det för finansiering på det där? Vad är det för välvilliga privatpersoner som betalar för vad då liksom? Ja, de håller inte på med upplysning i alla fall, det är helt säkert. De håller på med polarisering, det är helt säkert. De tillhör alternativrörelsen. Det heter det, alternativ för Sverige, ja. Och det är det gamla Sverige de vill ha kvar. Så är det. De säger det själva, alltså. Kan det verkligen vara möjligt? Och rasa just nu. Ja. Det är klart att de tog religionen som förklaring på mycket förr i tiden, det är ju så. Ja, de hade ju inte ett kvantatorer på det sättet så. Ja, och ryska ministern griper en väg mot konfrontation alltså. Ja, vad ska man säga om det egentligen? Ja, den 62-årige Sergej Rybakov är en av Rysslands högst uppsatta och mest synliga ministrar. Han har varit vice utrikesminister i 25 år och jobbat för ryska utrikesministeriet drygt 40 år. Rybakov förde också bilaterala samtal med Ryssland och USA i Genève i januari 2022.
Och samtal som misslyckades var på Ryssland invaderade Ukraina. Ja. Man hade en sån här Minsköverenskommelse, tror jag. Mm. Och om Donald Trump satte dit Joe Biden för att kunna rasera systemet kontrollerat från sitt håll. Mm. Det är ingen risk att det här är ju i Ukraina är kontrollerat där, utan man chansar lite på det här. I det här spelet alltså, strategiskt. Man har egentligen ingen planering. Ja. Det blir bara svårare för var dag som går och se att ja, de här mediala personerna, Paasikivi och Lindén och de här. Mm. Ja. Så. Men visst, absolut alltså. Det är bra med skådespeleri sådär, ibland. Mm. Och det får man väl kanske, det kan ju rent av vara snällslut, alltså det ska ju inte vi sådär alltså. Och det beror ju bara på hur bra gjort, eller bra man gjort legenden kring vederbörande personer. Så alltså det här, som det här håller på så länge, så det är ju inte så att den djupa statens människor minns, ja, sina upplevelser på något speciellt jävla mycket bättre sätt än andra. Snarare sämre. Mm. Så är det. Mm. Ja, som sagt. Ja, ja. På torsdagen var Rybakov i Genève där han mötte en mindre grupp journalister på ryska FN-delegationen. Svenska Dagbladet fick möjlighet att ställa frågor men gavs däremot inte tillfället att uppföljande frågor. Rybakov svarade bistert på frågan hur västerländska stridsplan, alltså, bland dessa eventuellt svenska Gripenplan kan komma att påverka kriget i Ukraina. Att skicka allt mer dödliga vapen, framförallt stridsplan, är en direkt väg mot ökad konfrontation mellan Ryssland och NATO. Det är ju helt självklart att det är så. Det går inte att säga någonting om. Vi varnar verkligen för detta, säger Sergej Rybakov och tillägger. Det som förespråkar att sända stridsplan till Ukraina bör tänka sig för noggrant. Det vore ett mycket farligt steg. Och ja, det är väl inte utan att jag direkt tänker på herr Vankas Kornu-moment alltså. Ja. Ja. Rybakov fortsätter med att hävda att det sitter en generation vid makten i väst som vuxit upp med datorspel, som bara, ja, tror att man kan trycka på en knapp utan att få verkligt dödliga följder. Ja, tänk vad konstigt egentligen. Mm. Och samtidigt händer de andra sakerna. Det händer det här med Ericsson-rapporten, de som publicerar Free People's Movement, och sen den här stämningen som ligger inne, och den har bäring på brott som Ericsson just godkände. Ja. Det är ju märkligt det här alltså. Verkligen konstigt. Och så samtidigt händer allt det här. Ja. Och tänk om det är avlyssnat jättelänge på fler ställen. Mm. Just det. Just det. Ja, vi vet inte. De kanske glömde det. Ja, men vet jag aldrig. Så där alltså. Nej. Jaha. Jussi Hanhimäki är historiker och säkerhetsanalytiker vid ansedda Graduate Institute i Genève. Han säger att Rybakovs hot om att skicka svenska stridsplan kan ses som rysk strategi att splittra den svenska och europeiska opinionen om att skicka fler tunga vapen till Ukraina. Och de har ju som sagt röstat om det där i Finland 184-7 där. Mm, 184 länder och så. Ja.
Konstigt alltså. Finsk underrättelsetjänst. Ja, finna sak i vår. Mm, det kan man ju säga. Mm, har det varit länge. Mm. Det gällde ju att dölja det lite grann med Polaris åtminstone. Men, för man kunde ju handla med båda sidorna där. Mm. Det där med att kontrollera båda sidor av en konflikt, det kom de aldrig på, eller nej? Nej, det gjorde de aldrig. Sen att det var stor konflikt, det, ja, var de med stora lögner där, de upprepar, va? Ja. Mm. Ja, ryssarna är väl medvetna om att det finns vissa politiker som kan använda dessa hot som argument och inte skicka andra stridsplan. Ja, men, ja, det avslutas precis. Ja. Argument att inte skicka stridsplan ska det vara. Ja. Farligt accelererande upptrappning, säger Rybakov också. Ja. Sen några månader tillbaka. Vad händer det här i USA? Oh. Man har inte planerat någonting för någonting. Nej. Jag vet inte. Vi beklagar djupt att Sverige är på väg in i NATO. Vi har hela tiden varit emot den här utvidgningen. Och det, som är den mest oroväckande utvecklingen på årtionden, säger han. Han väljer att inte kommentera det faktum att det är Rysslands egen invasion av Ukraina som har påverkat NATO-opinionen i Sverige och Finland. Ja. Oh. Och det kanske var nödvändigt alltså. Mm. För att ja, Sverige skulle, eller svenskarna i vart fall, skulle se vad NATO var i verkligheten. Och ja, NATO och omvärlden skulle se vad Sverige var egentligen. Mm. Det skulle bli lite självbildsrevision helt enkelt. Ja, kan ju vara så att någon har planerat det på så vis. Jag vet inte riktigt. Ja. Ja, det är klart att Rybakov är missnöjd över att Sverige vill gå med i NATO. Fast det är han nog inte. Det var nog en rätt så given grej alltså. Mm. Utvidgningen, alltså så här. Om man nu ska spräcka NATO och man ska spräcka EU och man ska, ja, och så vidare där. Mm. Då måste man ha en plan. Och den är ju liksom global. Du måste motverka det här globalt så du liksom inte tappar det resonemanget där alltså. Ja, hur som helst då. Och det sätter i alla fall svensk och europeisk säkerhet i gungning, påstår Rybakov alltså. Och från NATOs synvinkel är det precis tvärtom. Men NATO-expansion medför ökad säkerhet och stabilitet. Ja, så kan man ju säga. Mm. Martin Krager, Rysslandsforskare på Utrikespolitiska institutet, han säger att Rybakovs kommentarer är klassiskt maktspråk som går tillbaka till Sovjettiden där allt var västvärldens fel. Ryssland fortsätter med sin vankande kritik. När man har hammare är enda lösningen en enda lösning, en spik liksom. Har en hammare en enda lösning? Ja, jag vet inte. Som han uttrycker då, när man har en hammare, en enda utlösningens enda lösningens spik. Alltså, det är inte utlösning heller. Så här. Konstigt det där. Mm. Ja, ja. Men samtidigt bortser Rybakov helt från alltså att Ryssland är den aggressiva parten, säger Krag till Sverige. Yes, höll jag på att säga, men Svenska Dagbladet, ja. Ja, det ignoreras att Ryssland är angriparen och ja, Ukraina har folkrättslig rätt att försvara sig. Ja, det förutsätter ju naturligtvis att det inte är illegala kombatanter inblandade och att det för med sig en massa saker. Det förutsätter kanske att det är ett land eller så, förutsätter en massa saker. Det var mycket som skulle kunna gå fel här innan det här är mål. Ja, konstigt alltså. Ja, och några förhandlingar om Ukraina är inte aktuella i dagsläget enligt Rybakov. Han välkomnar att Kina och Brasilien gör trevande medlingsförsök och kallar Kinas fredsplan i 12 punkter för mycket seriös. Alltså han säger att Ryssland vill vända sig allt mer mot Iran och våra vänner i arabvärlden. Ja. Ja, typisk rysk retorik, säger FOI då. Ja, men det här är,
Ja, det här är ett typiskt ryskt tonläge. Alltså, det upprepar det så mycket så det har blivit ihåligt alltså. Ja. Vänjer sig alltså. Det är inte särskilt farligt alltså när svenska tidningar publicerar de ryska hoten. Det händer inte så mycket. Vad konstigt. Ja. Blir det inte lite konstigt nu? Ändå. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Ja. Men herr Jussi där då, han i Mäki, han tolkar Ryakovs utspel som att Ryssland vill ge en tydlig signal om att man inte kommer ge sig i kriget. Mm. Ja. Han kommenterar, hans kommentarer visar att de inte tänker ge upp. Alltså, ryssarna är också medvetna om västländernas tålamod, att det inte är oändligt. Alltså, de väntar ut väst och avvaktar vilket land som blinkar först. Alltså, ja. Så då. Ja, det är ju lite konstigt kanske. Ja. Ja. Konstigt där med Jussi där, alltså säkerhetsanalytiker, och säger att Ryabkovs uttalande om att det kommer gå illa för västvärldens kultur ifall man tillåter pedofili och så. Ja. Och det ses som en rysk strategi att splittra den svenska och europeiska opinionen för att skapa inre politisk instabilitet. Ja. För att han då säger att man kommer att gå illa för västvärldens kulturer om man tillåter pedofili. Mm. Det verkar vara lite pedoskärv i ropet sådär. Mm. Det verkar lite grann som att folk skulle tycka att han verkar inte, den här Ryabkov, han verkar ju liksom inte, ja, sådär och så. Är det något fel på det han säger? Hur är det? Mm. Ja, det är det här med läsandet som vi pratade om förra gången här. Det gör man själv enskilt. Med sina egna tankar och känslor. Det kan man ju tänka på. Faktiskt alltså. Hur vore det att tala i sak alltså egentligen? Mm. Har han rätt eller inte? Hur ser den militära matematiken ut där stridsflygplan till Ukraina är en bra idé för det stora flertalet i befolkningen. Mm. Det är ju konstigt. Ja. Eriksson erkänner brott i USA samtidigt som Sverige ansöker om NATO-medlemskap grundat på situationen i Ukraina. Det verkar som det skulle kunna slå in lite från Ukraina ändå, som jag sagt. Eller som att det redan gör det på något vis. Rent utav. Ja. Jag tror att han är fan det alltså. Det verkar vara den här ministern som sitter och pratar om Sverige. Han känner till Sverige alltså. Mm. Ja, det skulle kunna vara planerat och alltihopa det här faktiskt. Och det ska man kanske känna en viss trygghet i, att om man nu har faktiskt lagt ner så mycket tid, energi, möda och så vidare, resurser. Mm. Då kanske man inte ska förkasta den där typen av... Mm. Jag hörde så roligt där hon, tant Nordan Skog, vad fan heter hon? Oh. Mm. Vad viktigt det där med gängse metoden liksom. Mm. Den som ledde oss hit alltså. Ja. Oh. Man måste i alla fall vara fantastiskt korkad om man inte genomskådar det där. Ja. Ja, det är för bedrövligt, han med fan alltså. Det måste jag bara säga. Och som sagt, inte ett pip i DN. Eriksson får miljardböter i USA alltså. Ja. Inte värt ett skit i DN och inte värt ett skit i Svenska Dagbladet. Ja. Och det här med kungeriet och det här. Stormaktstiden. Mm. Brittiska kronan, Ostindiska kompanierna. Mm.
Man vill inte ha någon jävla... Så den där som försöker göra statskupp som i Sverige där. 1772. Nej, det där vill man inte ha. Fy fan, det var inte bra alltså. Det var värdelöst helt enkelt. Ja. Han avslutade ju frihetstiden. Den hette frihetstiden alltså, fast det... Ja. Mm. Det måste varit fritt. Ja. Och engelska kungahuset, där har man någon form av, vad ska man säga, en konstitutionell skyldighet att se till att inte den lagstiftande makten stiftar lagar som går emot konstitutionen, kan säga ifrån där alltså. Ja. Vi har ju ingen riktig konstitutionsdomstol så, utan vi har ju KU. Ja. Vi är i förhör. Ja, man kan få prick. Fast om man inte vill få någon prick, då låter man bli och går dit. Mm. Men jag vet inte. Är inte det så satans dumt, så om man dessutom har släkting som heter Jennifer Granholm som håller på med elbussbatterier tillsammans med ABB. Alltså det känns i alla fall som att det här skulle kunna vara ett paradexempel på att exponera det här så mycket det går utan att det liksom blir något jävla kaos alltså. Eller under så ordnade former som möjligt och ändå exponera det. Det vill säga det går ju ganska sakta. Mm. Men visst alltså. Ja, nu hon affären. Ja, varför inte liksom. Det är ju bra exponenter kan man säga för lynnesartens beskrivning då. Ja, och justitiedepartementet bestämmer då att Trump kan bli stämd angående 6 januari historien där, ursäkta. Och ja, som sagt, olika alternativmedier har olika kvalitet nu. Och det är liksom ja, det är bortom uppenbart då, om jag säger. Så faktiskt. Ja. Och allt amerikanskt underrättelsetjänstmaterial alltså. Ursprunget till covid ska avklassificeras. Senaterna antog en enhälligt lagförslag alltså. Fauci där alltså. Jag vet inte, hade inte han konstiga affärer? Hade han betalat något till någon? Var det någon läkare där tror jag? Som var lite på tvären, va? Så blev den mutad där. Ja. Man kan säga att antalet läkare som har ställt sig upp och krigat för det här är inte obetydligt färre än den totala läkarkåren, så kan man säga i alla fall. Ja. Konstigt det där alltså. Mm. Människor i de här förtroendepositionerna. Advokat i Stockholm åtalas för grova ekobrott. Ja, undrar vem det där är. Faktiskt. Mm. Och det här med anmälningsplikten när man skickar pengar utomlands där, och advokater. Ja, det är ju konstigt alltså. Mm. Åtalad advokat för grov näringspenningtvätt och medhjälp till grovt skattebrott, ja. Ja. Tänk så det blev. Man hade nog inte tänkt sig det från början i alla fall. Jag tror inte den är helt riggad så där. Men man vet ju inte. Det vet man ju inte. Sådär. 18 och 19 alltså. 18, 11, 23 och 19, 02, 26. Mm. Ja. Det är ju speciellt då. En advokat har till skillnad från princip alla andra ingen skyldighet att lämna kontrolluppgifter till Skatteverket för utlandsbetalningar som det förmedlar via klientmedelskonton, säger Andreas Bergman, kammaråklagare och förundersökningsledare vid Ekobrottsmyndigheten i Stockholm.
Det vore ju för jävligt om det var geofensat då. Kanske fler. Jag vet inte. Alltså, om man ville ha reda på sådana här saker och klientmedelskonton och det där. Skulle man börja kanske med advokatbyråerna rent av? Om man var underrättelsetjänst alltså. Inte kanske lite bra idé ändå alltså. Lite bara. Man vet ju inte. Ja, ja. Ja, det är intressant alltså. Och advokatbyrån, advokaten tjänstgör betalar en företagsbot om 1,25 eller 1,5 miljoner kronor. Undrar om det där är utbrett. Alltså satt i storskaligt system alltså. Det kan det väl ändå inte vara. Och så kontrollerar bolagen på andra sidan då i skatteparadis. Och därifrån finns det ingen möjlighet för dem att komma åt någonting. För man vet ju att de inte ska ha det. Och på den sidan. Och så är det ju. Ja, ja. Kan de ha tänkt så, tror jag. Tycker det verkar helt galet, alltså. Ja. Hunter Bidens försvarsadvokat avgår helt plötsligt sådär hux flux, alltså. Ja. Det är ju konstigt. Verkar knöligt för det här gänget, va? Jag tycker tror vi sa någonting om det här, om de skulle fly i någon bestämd ordning eller löpa medialt gatlopp i alla fall då. Ja, gata upp och gata ner och glå nu. Ja, jävligt konstigt alltså. Det verkar spricka lite här och var alltså. Kanske inte bara alternativrörelsen som inte riktigt har begripit att hela... Ja, det här med lojaliteter och sådana här grejer. Ja. Tänk om det är någon som, om man säger så här inom alternativrörelsen, som helt plötsligt tycker så här att, ja men, vad fan är inte det här lite, nu snackar vi för mycket liksom. Det är ju helt orimligt att hålla på så här. Ja, och sen har då någon sagt någonting dumt och dåligt och sådär förklenande. Och så kanske någon ringer upp någon till i alternativa... alternativrörelsen. Och berätta det där. Konstigt, va? Man vet ju inte. Nej. Kris för svensk vindkraft. Kinesisk jätteblöde pengar. Är det någon som tror på det där miljöbedrägeriet mer än de som har betalt för det? Egentligen. Jag tycker det verkar konstigt. Ja. Och tänk om de säger upp de här lånen. Ja. Ja, de är ju mest kopplade till väst och de här kineserna som mest i Kina alltså. Om man vill sanera bort dem där då, på det sättet. Är det så att någon i den kinesiska befolkningen eller den kinesiska befolkningen till någon noterbar del får del av de här pengarna, våra förtjänster och investeringarna. Det var ju det, de var inte ens i Sverige alltså. Då är det ju fördel för kommunala bolag som inte de drivs av vinstmaximeringskravet. Ja, kanske hänger ihop det här på något vis eller? Den kinesiska befolkningen skiter nog höger fan i det där alltså. De tycker nog att de kan sluta hålla på att bygga vindkraftverk utomlands. Ja. Sådär alltså. Och ja, man har hittat en dold korridor i ja, nära huvudentrén i den stora pyramiden i Giza i Egypten. Och jag vet inte, det här med aliens och allt så här. Det är kanske svårt att säga egentligen att det är aliens. Ja, det kanske är ja, här, att det finns saker här, det är ju så. Och vi är ju här och så. Varför skulle det inte kunna vara skapat här för länge sedan? Alltså, det här kan ju inte se, man kan ju inte liksom med gott samvete sitta och säga bara att ja, men, vi är liksom den högsta potensen av
mänskligt tänkande. Det kanske säkert blir det. Men ja, jag undrar jag alltså. Som sagt, jag undrar alltså. Ja. Men det kommer naturligtvis fram med tiden. Det här andra närbeprojektet och Sven Hedin och så vidare. Heinrich Himmler och hela det där gamla vanliga liksom. Mm. Det sitter ju liksom ihop. Ja, men det går ju inte att bevisa då. Det är visserligen samma personer, samma tider, samma intressen, samma. Ja. Men ändå inte. Nej. Utan nu är det Schwaben som kommer att ta över det här. Okej. I rymddräkt liksom. Bara det. Ja. Det måste man ha begått något otroligt svåra försyndelser alltså. För att behöva spela en sån jävla skitteater alltså. Ja. Det är det. Ja. Det har ju gått långt när Donald Trump junior säger liksom att han, eller vem var det som sa? Ja. Jag tror Musk sa något också, tror jag. Ja. Som sagt, och poliserna i ja, på Capitol Hill där, och de kan stämma Donald Trump då, säger justitiedepartementet. Mm. Ja, då är det ju förargligt att de här övervakningsfilmerna kommer ju hoppas då att de inte har skickat in stämningsansökan ännu, för att anteckna sig på en lista för de som ja, gjorde saker som de inte borde ha gjort. Ja, man vet ju inte. Nej. Nej, det blir bara värre framåt natten alltså. Det är ju så. Ja, man är ju lite sådär förundrad nästan alltså. Ja, det är som den är alltså. Och ja, det är inte ens de egna mainstream-medierna duger längre. Ja, då är det väl så då. Och man kan nog säga att det här fredagsmyset är verkligen den inflektionspunkten alltså, där det här blir uppenbart att se att det är strategiskt planerat. Ja, och det finns en koordination i det här. Och det gäller att hålla det fågelperspektivet hela tiden. Faktiskt. Ja, det är ju lite sådär udda med så här mycket liksom grejer och hur historien har blivit beskriven för oss. Allt ifrån kartbilder till ja, Gud vet vad alltså. Informationsfördelen, informationsövertaget. Lagrådet avråder för nytt terrorlag. Det kan bli allt för långtgående kriminalisering. Ja, Kristersson kör över lagrådet. Hur långt bort är det då om Eriksson känner att man har mutat IS då? Den här stämningen. Det är ingen risk då att kommer upp mer saker nu på något vis sådär. Kanske av någon anledning eller så. Ja, jag vet inte. Kanske den här lagstiftningen blir tillämplig på fler då. Om de har mutat IS, det faller under terroristlagstiftningen. Ja, och så framkommer det då att ja, sen ja. Ja, ska de hävda preskription då? I det svenska rättssystemet. Ja, vem vet alltså hur de tänkt sig det där.
Men det ska bli vad det ska bli i alla fall alltså. Och ja, Erikssons mut här, vad är alltså historia, säger man. Ja, den delen är nog det alltså. Ja. Men vad det utmynnar i sen alltså. Mm. Det återstår att se. Ja. Man får väl hoppas det går bra. Och som sagt, fem lämnar AFS styrelse, skriver Nya Dagbladet. Det här gäller alltså efter en konflikt. Och så står Kasselstrand där som jag inte orkar, ja, bry mig om längre än. Så det var länge sedan. Alltså, sådär. Men nej, det där är som sagt, det är vad det är alltså. Han får helt enkelt bevisa genom sitt ledarskap vad han är för någonting ur ett upplysningsperspektiv alltså. Mm. Så är det ju. Det är bäst så helt enkelt, tycker jag. Och Taiwan ser andra kinesiska flygintrånget när USA går med på vapenförsäljning alltså. Ja, det är konstigt det där med Taiwan alltså. Mm. Är det det? Vems luftrum är det där egentligen? Är det, ja, jag trodde det var One China. Är det liksom, gäller inte det längre då? Jag vet inte. Ja. Vad gör, tänker taiwaneserna själva egentligen? Får vi se det någonstans alltså? Ja. Mm. Och Pentagons då generalinspektör säger att Joe Biden gömmer hemliga dokument, alltså hemligstämplade dokument som beskriver sidoavtal han gjorde med talibanerna mot amerikanska trupper. Det verkar ju väldigt dramatiskt alltså. Det blir ju inget bättre av det. Barack Obama och Hillary vore bra, tror jag. Det skulle vara schysst. Jag garvar lite. Mm. Men det är elakt också att tänka så. Faktiskt. Är det. Sidoavtal, ja. Ja. Som sagt. Ja. Vad ska vi säga egentligen? Inget sker av en slump, kan vi säga. Ja. Det tar sig som mordbränden, kan man ju säga, men det gör ju det med organisk tillväxt alltså i det här. Det kommer fler som tänker, ja, fler tänker på sitt sätt. Ja. Det är ju det liksom. Det går inte att alla tänker samma, då tänker ingen alls. Nej. Och därför är det så viktigt att alla tänker på sitt sätt. Vi vet inte vad någon annan tänker. Mm. Ja, som sagt, det här blir bara värre i samhället, det psykosociala tillståndet alltså. Mm. Det förvärras snabbt nu. Mm. Och det är naturligtvis som det är. Mm. Och det gäller att tänka efter hela tiden alltså. Faktiskt. Ja, vad ska man säga? Det här ekonomiska systemet, det är ju liksom vad det är. Och pengarna måste finnas. Man ska kunna göra arbetsdelningar så att alla ska inte behöva göra alla saker själva i liten skala. Liksom. Men så är det återigen det där. Alltså ska samhället, ska det vara någon förutsättning för andra? Eller de andra grejerna som ska vara förutsättningen för samhället? Mm. Har vi tillräckligt aktuella känslogrundade värderingar i en tillräcklig utsträckning? Eller har vi inte det? Om vi inte har det, måste vi inte ha regler då? De flesta tycker ju att det är med att dela ut, eller vem som helst får ha vapen liksom hur som helst.
Det kan man ju förstå logiken bakom, så att säga. Alla kommer ju att akta sig för att vara oförskämda, oartiga och jävla sig största allmänhet. Problemet är ju bara att svensken i allmänhet, när han dricker alkohol, så ja, då lämnar han förståndet hemma och säger som det är, va? Och då blir han en tämligen banal individ, alltså. Ja, och då kanske man inte ska ha eldanvapen sådär, liksom. Kanske är tokigt. Inte moget riktigt för det, helt enkelt. I den bästa av världen behöver vi inga lagar och regler alls. Men vi har tagit en väg som inte riktigt har lett till den punkt där vi inte är i behov av några lagar alls. Faktiskt. No. Det vore ju bra liksom om det allmänna medvetandet gjorde gällande här. Det här är ju bara, alltså, självklart att man ska göra på ett visst sätt, alltså. Ja, i förhållande till vad som rimligtvis bär till den logiska grund man uttrycker att man vill nå. Men som sagt, det är en bit kvar till att vi blir Gud. Det är det ju faktiskt. Det måste man ju säga. Och ja, vi får väl se hur långt det tar liksom innan det börjar liksom skena, för det blir så här att det kommer, först går det för långsamt och för långsamt och för långsamt och sen händer ingenting och sen så går det snabbare. Jag skulle säga att vi är på det här, nu går det snabbare, nu går det alldeles strax så fort som man tycker att man, ja, det händer på alla fronter på en gång, alltså. Så är det ju, alltså, helt jävla säkert. Och igår så hade man i Omni då att brittiska MI5 hade kunnat stoppa en Manchester-terror. Det var 2017. 2017 hade vi det på Drottninggatan också. Då försiggick en övning på MSB. Just det, ja. Och då kommer man in på en fråga som är lite speciell. Alltså, det handlar om det här med... Ja, Drottninggatan var ju liksom också någon sån här konstig, ja, sunnisekteristisk extremistyttring där. Och den här sprängningen som man många år tidigare, det var ju liksom också något konstigt. Den här Luton-moskén. Men gör liksom de där moskéerna egentligen? Men är det så lämpligt liksom att så att säga ha då inblandning, jag vet inte fan, alltså. Eller är det så att all den här den verksamheten med de här moskéerna bygger mest, nästan bara på sånt där? Jag vet inte, man verkar ju kunna se mönster av när Al-Yamama-fonden är inblandad i det där. Är inte det någonting som kan ha något med att göra, tror? Vad är syftet med det där då? Var han Bandar bin Sultan, va? Bandar bin Sultan, var det han? Han som var så kompis med George Bush, och man döpte om Bush till Bandar Bush. Ja, i folkmun. Han Bandar blev väl inlåst någon gång där på Ritz-Carlton i Riyadh. Ja, just det. MSB var, nej, de var inte så kompisar, nej. Nej, just det. Vad är han, den där Bandar bin Sultan som bildar den här Al-Yamama-fonden 1985 tillsammans med Margaret Thatcher. Oil for Arms, tror jag. Just det, man gav dem vapen, ja, saudierna. Vad gjorde de med de där vapnen, tror jag? Beväpnade de terrorister? Är det säkert? Nej, jaha. Ja, ja, det kan vara så kanske, ja. Och sen finansierar man moskéer. Ja, man verkar ju haft att göra i alla fall. Det kan man ju inte säga så mycket om. Så märkligt det är. Ja. Drottninggatan, ja. Var inte han inblandad också i några flygutbildningar av några som, sådana här som är mattknivar, som kapade plan och grejer, va? Vad tror du det är? Han var Bandar bin Sultan, hade varit med i Preussen och sådär. Det var ju väldigt märkligt, alltså.
Undrar om han då, det måste ju finnas en vapenhandlare emellan också sådär på något vis. Alltså, undrar om det var den där Khashoggi eller Khashoggi eller vad hette han? Han som bara försvann. Men i så fall så är det ju jävligt förärligt om inte det här är planerat alltså. Då kan man säga, då är det någonting som är kraftigt konstigt. Att det bara hände så här ändå. Det får man nog säga. Ja. Men man vet ju aldrig. Ja. Ericsson vill se färre mobiloperatörer på marknaden. Det kan man ju säga så här. Det låter ju för fan klockrent liksom. Och ja, vis av erfarenhet. Och om man ska då så att säga tala i sak då i det här, så är det naturligtvis Börje Ekholm vill se då. Han anser att Sverige halkar efter länder som Indien där. Alltså om Sverige och Europa ska kunna konkurrera med mobiljättar som Indien, så måste det finnas färre operatörer på marknaden, annars kommer Sverige halka efter, anser Ericssons vd Börje Ekholm. Ja, man kanske vet hur det ska gå för Ericsson också, det vet man inte. Ja, det kanske inte behövs så många såna här. Det kanske skulle räcka med att man hade en global standard i de här sammanhangen. Eller? Kanske ingen bra idé. Ja, ja. Konstigt alltså. Konsolidering av mobiloperatörerna. Lösningen, menar han, är att Europa därför måste se över en konsolidering av mobiloperatörerna. Ja. Ja. Sverige måste hänga med i racet. Ja. Det är ju konstigt. Kavla upp armarna. Ja, kavla upp. Och bli bättre. Ja, om man överhuvudtaget ska ha chans att hänga med i de asiatiska jättarna i USA. Ja. Så vem vet? Man måste begränsa konkurrensen alltså för att gynna Ericsson om de ska kunna hänga med. Ja. Vad sägs om att hugga upp Ericsson då? Och ha en universell standard, jag vet inte, kanske dumt bara. Kanske det, kanske det. Det får vi väl se hur det blir med den saken. Ja, faktiskt. Och många företag går redan på knäna, pressade av sjunkande efterfrågan. Ja, varslen i industrin duggar tätt alltså. Jag vet inte. Historiskt höga krav från facken. Det här med inflationen. Den här jävla begreppssalladen som de kallar för ekonomisk prosa. I ett system som bygger på förtroende. Och som har en ohållbar mekanisk grund på lång sikt. Ja, det är jävligt svårt det här alltså. Det måste jag säga att jag tycker. Märkligt alltså. Ja, det här med gamla föreläsningar och att systemet är skuldmättat och allt det här. Det är klart att nu är det ju bra att känna till de här grejerna som vi håller på och ältar om och om igen. Ja, nu när det kommer fram att alternativrörelsen är vad den är liksom. Det är inte så mycket att be för på det viset. Ja. Trist historia det där. Verkligen. Alltså. Ericssons regelefterlevnadschef lämnar bolaget. Locker på om varför. Ja. Det kan man ju fatta. Det kan man ju säga. Kanske inte behövs någon sån i framtiden heller. Faktiskt. Ja. Det svenska rättssystemet. Vilken sukäs liksom. Oh. Vad säger det amerikanska folket när de får en sup? Jo, jag tackar. Det är egentligen Södermanlands regiments paradmarsch. Det där med. Oh, det blir snapsvisa vad säger svenska folket. Just det. Det kanske blir en kallsup. När de upptäcker det här med Ericsson.
Oleg Deripaska varnar för att Rysslands kassa håller på att sina i snabb takt, rapporterar Blomberg. Jaha, det kommer inte att finnas några pengar kvar nästa år. Vi kommer att behöva utländska investerare, säger han vid en ekonomisk konferens i Sibirien. Ja. Aluminiummagnaten slår fast att statskapitalism är inte ett alternativ och uppmanar Kreml att fortsätta utveckla landets marknadsekonomi. Ja, detta för att locka tillbaka utländska investerare. Ja, det finns säkert någon jävel som... Ja. Blomberg beskriver Deripaskas uttalande som några av de mest rättframma hittills från en framstående rysk företagsledare. Ja. Ja, det här med statskapitalism var ju kul att han tog upp. Alltså. Det måste man ju säga. Ja. Det är inte ett alternativ. Nej. För det var ju något som skilde den där med kommunal och företag. Det är ju samma sak med statliga bolag och sådana. Statskapitalism. Men vad ska syftet med den där verksamheten vara då, tror jag. Ja. Konstigt det här alltså. Verkligen konstigt. Men det är många egentligen som går med på det där med att ha en helt öppen och transparent ekonomi. Kontrollerad av kvantumdatorer. Alla betalningsströmmar går att följa. Ja. Ja, har man inte motiv för varför man tycker som man gör, då sitter man ju lite till som man gör. Ja. Händerna i fickorna, en härskarteknik, väl. Män som står med händerna i byxfickor under samtal provocerar en härskarteknik, menar Boels, SVDs etikettexpert. Alltså. Ribbing förut, var det inte det? Uppmanar till att uppdatera barndomens etikettsyn, alltså. Ja, det där är konstigt. Jag vet inte. När Jacob Wallenberg var i Ovala rum med Donald Trump då, på en miljon föreläsningar när jag har kört den här bilden, så har jag ju sagt då att det här är ju en jävla märkligt tilltag alltså. Oknäppt kavaj, slipsen på sniskan och vänsternäven nedkört djupt i byxfickan. Det är samma affär det. Man kan ju säga att det såg så där ut alltså, men liksom, vad fan. Lite framför alla andra också, för säkerhets skull. Jag undrar om inte Peter Påker borde varit med där alltså. Kanske. Ja. Och varför kommer det här liksom just nu i Svenska Dagbladet? Ja. Det där är konstigt alltså. Faktiskt. Det är konstigt. Mödrar, det finns förresten fortfarande som, ja, de är inte så vanliga längre i vår lilla världen. Bara, men för några veckor sedan fick den japanska premiärministerns medhjälpare Seiji Kiara veta att han levde efter att han blivit filmad med händerna i byxfickorna under ett besök i Washington DC. Han bad publiken om ursäkt och berättade också att hans mamma ringt och skällt ut honom och föreslagit att han skulle sy ihop fickorna så att han inte skämmer ut sig igen. Alltså, ja. Konstigt. Japan också där. Jagare hade de rätt tidigt också. Jag vet inte. Italien sålde jagare så in i helvete. Det var Mussolini där alltså. Ja. Sålde ju faktiskt till Sverige också. Kustjagare var det inte kustjägare utan kustjagare. Ja. Det var en lite mindre version än stadsjagarna som blev fregatter sen. Just det. Just det, det var det där ja. Ja. Och det stjärnbilder också. Namnen på den här, tror jag. Ja, det var så. Det var någonstans. Det var grekisk historia, kanske. Ja, jag vet inte. Men å andra sidan, jagare och torpedbåtar har jag alltid haft lite av det
inslaget i namnen. Spika ätterna där och Arkdus och de här. Alltså spikabåtarna naturligtvis. Ja. Jaha, mardrömsbegreppet kommer in i ljuset av verkligheten här nu alltså. Och det var ett fantasibegrepp då som jag hittade på och det gick inte att förklara det där alltså. Och ja, nu är det det mest googlade ordet vid en internationell jämförelse i det här landet alltså. Tänk så det kan bli då. Faktiskt, det är ju lite speciellt alltså. Ja. Utvecklingen för tankarna till ett begrepp som oroat ekonomer i decennier. Stagflation, ja. Och det var efter Rysslands invasion av Ukraina som begreppet fick en uppsving igen. Sen har intresset svalnat något om man ser till antalet sökningar på Google, men inte i Sverige där farhågorna snarare har ökat. Ja. Men som sagt, det är inte riktigt läge i USA än alltså. Nu har jag suttit och mässat i decennier här, alltså det går ju lite lättare här, va? Nu. Men USA är inte så lite större heller, så det är som det är helt enkelt. Och så säger man så här också att någon vedertagen exakt definition av begreppet finns inte, med stagflation är ett sätt att beskriva kombinationen av en stagnerande ekonomi, alltså, men det problemet är att det är en stagnerande realproduktiv ekonomi, alltså realvärdeförädlande ekonomi och hög inflation i den finansiella delen av ekonomin då. Och den här deflationen som skapar den här stagnationen då. Och det här vill man inte liksom göra skillnaden då i det här. Man vill inte definiera det och ta det igen. Vi måste liksom nöta på lite i den här delen. Ja. Och för att stagflation ska råda måste också arbetslösheten vara hög. Ja, jag vet inte vad arbetslöshet i ett helautomatiserat samhälle, vet jag inte om. Det låter mest i så fall att arbetslösheten måste vara hög. Det betyder att man av andra skäl än de ekonomiska avser att hålla befolkningen sysselsatt. Det tror jag inte heller man behöver vara så jävla smart för att räkna ut. För det är ju lite så, va? Ja. Det där är, ja, arbetslösheten måste vara hög alltså. Ja, speciellt. Men så att säga, realekonomisk deflationsbaserad stagnation och finansiell tillgångsprisinflation. Men då vill man ju inte tala om att det finns en finansiell del och en realekonomisk del. Så, och där är det liksom hela, det är ju som inte mer så, det är allt. Och så låter de bli i alla fall. Ja. Det är så. Och det här är inte heller så där jätteotydligt nu alltså. Och jag vet inte riktigt så där att då är det ett steg kvar till skuldmättnad. Men den här diskussionen är liksom, det är här nu. Ja, det är här som det är flest googlingar per capita i förhållande till andra länder. Så liksom vi börjar ju få mätnormer, liksom en mer normativ bild i alla fall. Som är helt tvärt emot den gängs uttryckta bilden i massmedia. Så. Så här långt har Riksbanken haft en ganska enkel resa trots kraftiga räntehöjningar, arbetslösheten fortsatt låg. Avvägningen mellan att dämpa inflationen utan att knäcka ekonomin har än så länge inte varit lika svår. Men vad händer om den höga inflationen fortsätter? Samtidigt som arbetslösheten stiger, kommer Riksbanken då att fortsätta sin kamp mot inflationen och riskera att knäcka ekonomin? Det är frågan. Ja, jag vet inte om det där är ens... Ja. Analysmässigt är det där liksom, det är snömos alltså. Ja. Riktigt snömos. Jaha, och
korruption har blivit vardag i kommunerna, säger Inga-Britt Ahlenius nu, som har varit och, ja, på Riksrevisionsverket och varit på FN också och hållit på med Ban Ki-moon. Welcome Mr. Chance där, ja. Och ja, det är så ända in i helvete korrumperat så det liknar ingenting. Alltså. En mutskandal briserar i Göteborg. Då kan man tänka så här. Jag har inte för mig att Skifo var ens med här, alltså, om vi säger som så. Så det är rätt illa på kommunal nivå överlag. Alltså. En mutskandal briserar i Göteborg för drygt 10 år sedan. Uppdrag granskning, inte revisionen. Och att inte ge Uppdrag granskning är något annat än grindvakter, det tror ingen på längre. Hade lyft upp i ljuset ja, en rad affärer. Och de hade, ja, det var som vanligt. Alltså. Förvaltningskultur som gör det korruption och biter sig fast. Alltså. För ett drygt år sedan rapporterade sin studie att staden infiltrerats av kriminella gäng som trakasserar och hotar personalen och driver sina egna intressen. Ja, det är ju konstigt. Alltså. Och problemen har inte blivit mindre, utan ja, det har blivit värre helt enkelt. Alltså. Och det här är ett nationellt tilltagande problem i kommunerna. Faktiskt. Och Göteborg också fått sin egen ABF-gate, alltså, för man sålde en fastighet till ABF för 23 miljoner utan att någon annan fick lägga ett bud. Och nu diskuteras om kommunen ska köpa tillbaka fastigheten för 185 miljoner. Men det är ju konstigt. Arbetarnas bildning, så undrar om det är en korrupt organisation. Ja, vad kan det vara? De är emot systemet och vill verka för folkets bästa. Kan jag fatta fel nu? Ja, jag vet inte faktiskt. Konstigt alltså. Och Karlskrona har sitt eget lilla, ja, nätverk. Cigarrklubben. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Och det är massa kriminalitet inblandade i det där också. Ja, Sveriges Radio Kaliber rapporterar om bjudresor och fester där man enkelt kan göra upp bra upphandlingar i kommunerna. Alltså badhuset i Kiruna blir rätt dyrt. Alltså i Stockholm blir Slussens bussterminal dubbelt så dyr. Och nästan 6 miljarder istället för närmare 3 alltså. De har inga revisorer kvar kanske. Och det här har nått medierna under de senaste veckorna. Det är ingen som gör någonting. Hur kan det komma sig? Är det meningen att det ska vara så här? Och då är det Skifu med till exempel. Och det finns säkert fler, om jag säger som så. Det är mycket speciellt alltså. Ja. Det får man nog säga alltså. Ja. Som sagt, polisutredning om hot mot Bodil Hansson nedlagt. Ja, det där var lite fördumt alltså. Ja, hon har nog inte ens... Så jag får ju be om ursäkt och ta tillbaka och hävda motsatsen. Men jag har ju å andra sidan kallat Recep Tayyip Erdogan för ja, Sultan Kebab eller så. Och ja, det var till den där ryska bombplanet blev nedskjutet där. Ja. Och det kan ju lika bra vara så att Erdogan faktiskt beordrade det där och så vidare och så vidare. För att det här skulle gå av stapeln och sen blev det statskuppen och jag vet inte hur kontrollerat det har varit. Alltså. Så kan det vara. Det var nog i säkert innan det kom på sig långt tidigare än vad vi uppfattade från början. Det tror jag. Vi kan vara helt säkra på faktiskt. Helt jättesäkra. Ja, faktiskt. Det är dags att lägga ner många saker och alternativtrollen vill inte diskutera emotionell självförståelse, geopolitik eller monetärmekanik. Vad konstigt. Varför? Jag vet inte. Faktiskt. Stora störningar på Telia och Comviq. Ja, Domstolsverket var det va? Ja, åklagarmyndigheterna. Vitala samhällsfunktioner. Dömande makt. Ja, en tredjedel av maktdelningsprincipen. Alltså. Kan
kan inte ringa. Varför? Ja, det ska inte utesluta sig för att det ligger i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen. Men det måste du göra. Något annat finns inte. Det skulle vara statskapitalism, det vill säga någon form av verksamhet som bedrevs, ja, utan vinstmaximeringssyfte för alla människors bästa. Ja. Kanske skulle straffen för korruption vara rätt så rejäla då. Det var så att man hade sån verksamhet. Ja, det är lite konstigt. Det ser ut som någon har tänkt till här. Alltså, nästan. Faktiskt alltså. Ja. Och det finns ju några som spelar åt ena hållet och några som spelar åt andra hållet. Och båda behövs ju fortfarande för att människor ska reagera. För människor måste komma upp på tå alltså. Ja. Så är det också. Vapensmugglingsexperter rädda att Europa ska följa i Sveriges fotspår. Ja, det här med djupa staten är för svårt för många. Och det kan absolut inte vara planerat, för då hade ju de begripit det om det var så. Ja. Det är alternativiskt. Ja. Faktiskt speciellt alltså. Ja. Och Fauci, ja, han är ju lite speciellt alltså. Eller speciell, ja. Får man säga. Jag undrar om man känner Tedros. Jag har ingen aning faktiskt. Ja. Och Victoria Nuland åkte till Nigeria nu i samband, alltså med presidentvalet. Och det gjorde Katie Hobbs också. Ja. Märkligt det här med Ukraina och vapen till Ukraina. Ja. Just det. NATO-ansökan. Ja. Kurder. Ja. Terroristklassningar. Vapenhandel till, ja, ja, trade for oil for trade, oil for arms, just det. Al-Yamama, Mohammed bin Salman. Ja, Ritz Carlton i Riyadh. Kanske hänger ihop. Ja, Khashoggi. Jag vet inte hur det kan vara. Ja. Jag minns i alla fall att Africa in Motion handlar om Ericssons uppdrag att stärka ett hållbart och uppkopplat Afrika. Ja, Ericsson har kopplat ihop Afrika över 100 år. Och de har byggt de trådlösa nätverken för varje generation. Från de tidiga 1G-näten till de första avancerade 5G-näten. Ja, lite speciellt alltså. Över hela kontinenten. Det är ju konstigt där. Och sen är Nuland på bild med Jats och Klitschko och sen den här Nassedåren där som väntar dö förresten. Jag tror han är det. Mm. Ja. Hon är gift med Robert Kagan, va? Brookings, Åslund-polaren där alltså. Just det, så ser det ut, ja. Ja, vad fan ska man säga? Det är speciellt, det är speciellt, det är speciellt. Och det här med att avrätta legoknäktar, det är som sagt vad det är nu. Det är, ja, trist historia alltså. Ja. Trist historia, vad ska det bli av allt? Ja, jag vet inte. Ja. Det blir spännande i alla fall. Och det blir en vecka som vi aldrig upplevt nästa vecka. Det är helt jävla säkert. Och med det, kära vänner, så önskar jag er en trevlig helg, en verkligt trevlig helg. Och jag hoppas att ni får hämta andan lite sådär. Så att, ja. Tempot kommer öka nu. Mm. Men vi har kvittorna på vad som behövs nu. Vi har verifikat. Så enkelt är det. Men det är en trevlig helg, så hörs vi senast på måndag.